Hej alla tittare och välkommen till detta avsnitt som är speciellt som handlar om mina tankar om EA Sports NHL. Ja, så är det snart dags igen att se fram emot ett nytt NHL-spel från EA Sports. Så vad kan man förvänta sig av? Och jag har funderat på en hel del saker som har hänt under de här åren. Och i år är det nämligen 20 år sedan jag började med NHL-serien. Som var, ska vi se här, det var NHL 2001 till PC som jag köpte tillsammans med Elitserien, eller rättare sagt fick i present som jag ville börja någonting nytt. Men jag hade spelat tidigare andra hockeyspel innan dess och det var NHL Hockey 94 runt, jag tror det var 95 eller 96 som jag minns, på en fritidsgård var det. Och det här köpte vi i familjen när vi hade spelade mycket Mega Drive i serien 95. Och mitt senaste spel nu är sommaren 2021 är NHL 18. Och jag tänkte ta upp om varför. Det är så här att det har inte hänt så mycket förändringar som är orsaken till att jag är så lockad längre. De hade faktiskt en massa saker i de tidigare spelen som inte finns med de nyare. Och det finns också saker som jag skulle vilja se förbättringar i spelserien så att den ska kunna bli mer lockande, tycker jag. Vi börjar först med funktioner som har tagits bort i EA Sports NHL. Och det här är en idé från en på YouTube som heter Soft Drink TV som jag blev inspirerad. Och jag har tänkt ut vad fanns det för saker i tidigare spelen och det här kommer att bli ett urval. Jag tar upp dem här. Först ut nummer ett, Free for All, introducerades i NHL 2005 där 1-4 spelare tävlar att göra mål. Once är en liknande funktion som introducerades i NHL 19 men är endast online-läge. Nummer två, NHL Moments Live, introducerades i NHL 13. Man spelar matcher på en baserade verkliga matcher där man måste utföra mål under begränsad tid. Nummer tre, Winter Classic, introducerades i NHL 12 där man spelar match utomhus. Nummer 4. Egen musik. Är osäker vilket spel som introducerar där man lägger till musikfilen till konsolen med USB-minne. Lägger till i spellistor i olika kategorier. Och det här var faktiskt en jättebra funktion för mig så jag slipper höra samma låt hela tiden. Och kunde lägga ut det jag tyckte passade bäst. Och kunde ändra vilken spellista jag ville ha för det här laget. Nummer 5, tre stjärnor. Matchens tre stjärnor matchens tre bästa spelare utses i en sekvens. Sen spel som har det här är NHL 11. Numera ser man de tre stjärnorna genom att de visas på en meny helt enkelt så. Hur svårt kan det vara? Undrar jag. Nummer 6, turnering. Spelar med landslag, klubblag eller skapat lag. Turneringar som finns i de senaste spelen kan man inte bestämma vilka lag som man vill ha för. Det här var väldigt roligt för mig och ofta så var de baserade på den VM-turnering som spelades de åren som jag valde ut. Nummer 7. NHL 94 jubileumsläge. Introducerades i NHL 14 baserad på NHL 94 med blåfärgad is. Spelar bakgrundsmusik från Mega Drive-versionen av NHL 94. Inga offside. Icing och utvisningar används och det här är bara offline-läge så det här var faktiskt jätteroligt tycker jag. Man blir lite nostalgisk när man ser den här blåa isen. Så. Och sist, nummer 8, Battle for the Cup. Introducerades i NHL 10 där man spelar final i Stanley Cup. Det går dock i nyare spelen att man kan välja hur många lag som man ska delta i slutspel. Istället för att välja 16 lag. Så hur som helst. Och vad är det för något jag skulle vilja se för förbättringar? Och det är följande så. Det här har jag funderat länge på. Nummer 1. Grafik. Förnya alla detaljer eftersom spelen har sett identiska ut under de senaste åren. Dessutom nya kameravinklar som man inte ser samma hela tiden som man har gjort i de senaste åren. Vad jag har hört från folk tycker jag. Nummer 2. Bättre bugtester.
Spelare klagar jämt på buggar under matcher och på menyer. Och det här är inte bra alls för att vara en så stor produkt av NHL, tycker jag. Nummer 3. Återinför gamla spelarlägen som jag tidigare har nämnt. Nummer 4. PC-version. Sen spelet till PC var NHL 09 som släpptes 2008. Anledningen var piratkopiering och höga utvecklingskostnader enligt före vd Peter Moore. EA tjänar enorma summor på mikrotransaktioner som borde ha råd att porta PC-version. Så vad är det för löjlig ursäkt om jag får undra här? Nummer 5. Nintendo Switch-version. Senaste spelet i serien som släpptes till Nintendo-konsol var NHL Slapshot från 2010. Switch har stort stöd av utvecklare och har hittills 2 hockeyspel. Den ena Super Blood Hockey som är jätteroligt och den andra är bara sådär lågbudgetspel som ser inte alls roligt, tycker jag. Så det måste. EA borde ha resurser nog att kunna lägga produktionen med tanke på att de även släpper FIFA-spelen till Switch. Trots att det är en helt annan spelmotor, så seriöst, de borde faktiskt våga satsa, och det skulle säkert räcka med ett NHL-spel om de inte vågar släppa fler, tycker jag. Så. Och hur ser framtiden ut för NHL-serien? Jag tror att det går väldigt långsamt i utvecklingen. De har ju kommit så långt så att grafiken är väldigt detaljerad än de var för 20 år sedan. Men de verkar inte satsa så väldigt mycket. Vad jag har hört så är NHL-serien inte den storsäljare som Madden NFL och FIFA gör, vad jag har läst om. Så det är lite tråkigt, tycker jag. Så det kommer bara bli några få ändringar varje år. Så kanske någon ny funktion där, eller vem vet. Det går långsamt, kan man kort säga. Så det var allt för den här gången. Vad tycker ni tittare om NHL-serien? Vilket är senaste NHL-spel? Kommentera gärna. Vi ses på återseende. Och så vill jag komma att säga, Go Maple Leafs. Jag saknar den här loggen. Vi ses på återseende. Hej då.